just nu upptäcker jag att jag hade glömt att sätta på mikrofonen, så att jag har gjort massa inslag som inte antagligen har något ljud till. Det är ganska typiskt för mig. Jag trodde att nu har vi egentligen hittat en restaurang här där de serverar både glutenfritt och laktosfri mat, och hustrun är helt begeistrad över hur menyn ser ut här. Då sitter vi här i en mycket trevlig omgivning och studerar, ja, vad det nu är för någonting.